Kristina här. Idag tänkte jag prata om Hawaii-traditioner. Något som heter Ho'oponopono eller något sånt. Men vad det handlar om är att om du har ett problem med någon annan människa till exempel, så kan du tänka på den människan, gå in i ditt hjärta och så säger du: jag är ledsen, snälla förlåt mig, tack, jag älskar dig. Och så repeterar du det om och om igen. Du kan ju säga det på engelska också. Och fortsätter att tänka på den här människan. Och det kommer att lösa en del klutar. Du kommer få en annan känsla kring den här människan. Så repetera det här. Förlåt mig. Snälla.